vilket att köra, men du känner dig redo. 3, 2, 1. Tjena ni, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Ingen körning idag, men vi är på väg till Jönköping, eller Huskvarna rättare sagt. Då vi ska hälsa på Beta Scandinavia och GMS Group. Så vi ska få en liten rundtur i deras lokaler och hitta lite nice grejer och sätta på biken. Så vi laddar för det och det kommer bli en grym dag tror jag. Det kommer bli nice att få se lite hur de har det och få lite info om hur deras system funkar och sådana här saker. Så det är bara att hänga med så kommer det bli kanon. Nörste! Nu tar vi en Nocco och njuter. Det är så här att idag så skulle vi egentligen ha kört med Sune Levander som kör quad. Men han hade tydligen bränt upp sin koppling på sin fina hoj. Så det var liksom lite så här. Och sen så gick det inte att köra mer med den. Så det blev ingenting med det och det ska regna så vi sket i det i alla fall. Men ja, så nu är det lite lugnt i alla fall istället. Istället, inte i alla fall, istället skulle jag säga. Men det här blir nog bra. Det blir bra. Det blir vi kör på det. Vi kör på det, va? Den är framme. Då är vi på plats hos Beta, eller GMS Group som det heter då. Vi har Mats här, han kan få ta och presentera sig lite om vad han gör här och vad hela grejerna, vad det innebär liksom. Absolut, som sagt Mats Andersson heter jag, jobbar för Beta Scandinavia, men egentligen som vi sa då GMS Group, och där ingår Beta Scandinavia. GMS har Sports då, som vi också heter. Vi har en mängd tillbehör bland annat från Ravaconda, vi har progrintvättmedel, allballs, kulager. Men framförallt en jäkla massa betadelar på hyllan också. Yes. Vi ska ta en liten rundtur här. Och se vad de har helt enkelt. Så ni får se lite hur de lägger upp allting och vad de har för produkter. De har ju allt ifrån glasögon till hasplåtar. Ja, det finns hur mycket som helst, trim till tvåtakt. Så ni som kör tvåtakt kommer väl bli överlyckliga av det här då. Men vi börjar så här att vi börjar gå, vandra vidare. Husrotta. Ja, vakthunden. Ja, livsfarlig. Ja. Nej men vi kan börja ta, se vad det är. Absolut. Vad som finns här. Vi får hänga på, nu är vi på kontoret, men vi drar ut på lagret där alla prylarna finns. Ja. Vi börjar. Yes. Här hittar vi till exempel Ripper Roll-glasögon, den absolut säkraste brillan vad det gäller hållbarhet på roll-off-systemet. Det finns en mängd färger och varianter. Har man sett mycket på GGN? Många motionärer som åker med. Ja, riktigt bra. Prismässigt bra, och sen så är det riktigt skitigt så är det faktiskt de som gäller. Ja. Det här är ju, alltså det är Ripper Roll fast det är till andra briller. Så det här är till exempel till Oakley. Ja, exakt. Och de här är ju, alltså, för det är 399 spänn. Ja. Och det är ju, ja det kostar ju ungefär som att köpa en rulle som reservdel. Ja, exakt. Och det är grym kvalitet. Så det här är, för 400 spänn kan du uppdatera ett par glasögon från Scott, Oakley eller de flesta vanliga märken med roll-off. Ja. Det är faktiskt en jävligt bra grej, för att om man tittar på till exempel Oakley, som jag har åkt med nu då, så är det fruktansvärt dyrt att köpa ett system. Och som då Rippenroll har gjort, de har inte bara satsat på glasögon utan de har satsat på reservdelar. Så de har ju liksom mängder, nästan till alla olika märken har de både tear-off, roll-off och då även roll-off-system då. Och även linser, alltså vanliga linser. Ja. Vi kan backa och så filmar vi väggen bakom det där. Så, ja, så här ser vi. Det här är... Här finns allt. Ja. Och det är till Fox också, till i stort sett alla märken. Ja, här har vi då till exempel, jag tror detta är till Oakley kan jag gissa. Ja, Oakley Airwreck, sådana som jag kör med. Rullar.
prismässigt så är det sån jävla skillnad alltså. Ja, framförallt, och även faktiskt kvalitetsmässigt. Jag, nu ska jag inte nämna så mycket namn, det finns ett glasögonmärke som börjar på S och slutar på Kott. Ja. Ja. Där är faktiskt att Rip and Roll linserna är bättre och ja, väldigt mycket billigare. Ja. De repas inte lika lätt och immar inte lika lätt. Nej. Ja, det är standard. Tips. Ja. Här har vi då vad jag, min produkt, eller vad man ska säga. Ja. Är ju då hasplåtar från Crosspro. Det är den bästa hasplåten enligt mig. Jag gillar den, har den på betan. Funkar klockrent. Yes. Precis. Jag kan bara nämna att det finns, vi får en del frågor här på Beta Scandinavia om hur det ligger till med reservdelar. Det kan vara så att det är något gammalt rykte som ligger kvar om att det skulle vara svårt med delar till just beta, men vi kan ju faktiskt ta och kika på det här och dementera det på en gång. Att, vi kan ta ett exempel vad vi har på hyllorna. Det finns liksom alla packningssatser ligger i lager. Vi har alltså närmare 1500 artiklar på beta. Ja. Vad hittar du för kul? Ja, alltså kyla slangar. Vi har bara såna här små saker som ett skydd till avgassystemet. Jättesmå små saker. Sen finns det lite, vi jobbar även med Buono som är lite experter på lite special till beta. Här har vi ett extremt schysst länkage med skydd inbyggt. Från dem till exempel. Skydda stötdämpare hela köret. Sen sånt som kan gå åt när motorn är framme. Man vill inte bli stående utan kopplingsskåp om man har kört sönder. Det finns på hyllan såklart. Yeah. Det här levereras till våra butiker. Om de beställer klockan 3 så har vi det här. Har de det dagen efter. Så fort går det. Och där kan vi då flika in. Vi har ju en sida från Lifbergs Motor som är mina, alltså min samarbetspartner. Som har betadelar.se. Så vi flikar väl in här då. Ett litet inspelat på hur man beställer från betadelar. Så ni där hemma kan gå in, beställa snabbt. Så kommer beställningen in till Lifberg. Och han tar det direkt härifrån. Så han får inte det hem till sig utan de skickar den direkt, delen direkt till er. Hem till brevlådan. Eller för en stor del så är det till postombud. Men ja, vi flikar in det här så ni får se hur man gör. Så hörni, då står vi här. Ska gå igenom lite betadelar.se. Jag har på mig mitt nya kit. Fresh as fuck. Och ser grym ut. Vi går i alla fall igenom här. Jag har redan sökt upp betadelar.se som ni ser. Ni klickar in på betadelar.se, trycker på strecken uppe i hörnet, de tre strecken, och så går ni in på beta, trycker på beta, så ska vi säga så här, ja men vad vill ni ha här då, reservdelar, kläder, manualer, ja men factory parts är rätt coolt, så jag klickar in på den, här kommer alla modeller upp, och ja, vad ska vi ta då? Beta är 35020 och framåt. Eller, ja, 2021 blir det då. Vi är inne här. Här finns det drev, handtagsskydd, bromsskivor, supermotorset. Rätt coolt kan man ha också. Men vet ni vad jag vill ha? Jag vill ha en framnummerplåt här. Så jag trycker på köp. Så, nu står jag en och då ska vi då gå vidare. Vi trycker i här då att vi har ingen rabattkod eller presentkort. Nej. Så vi gör så här att vi trycker i kundinformation. Det är ju då vi tar privatperson. För det är vi ju. Inom Sverige. Vi kan ta Postnord. Och här då skriver man i sin e-post. Postnummer. Mobilnummer, personnummer, kanske man inte behöver om man inte vill. Man lägger in kortet och trycker då att man vill betala antingen om 14 dagar eller direkt eller dela upp betalningen. Men det behövs ju inte. Så är det bara att trycka på betala. Och sen så får ni då trycka in ert, vad heter det, mobilbank-ID och allt det här som behövs då. Men det är ganska enkelt alltså, det är inga problem. Så ifall ni ska in och liksom köpa lite grejer, bara passa på. Tryck igenom allting, kolla igenom allt. Så är det bara att trycka beställ. Så fixar det sig, så kommer det inom några arbetsdagar. E-starter. Ja, här har vi något som är jäkligt bra för er som kör hårt.
riktigt vettig kedjestyrare. Original funkar bra, men det här är ännu starkare. TM sen, känner säkert många till sen tidigare. Funkar klockan. Japp. Mm. Yep. Kan vi gå vidare så vi hittar något roligt i hyllorna här? Ja. Här har vi lite trim. Trimgrejer till tvåtakt. Alltid kul. Så ja, finns allt möjligt. Och som ni ser här så är det ju så här. De har såna här grejer liggande som ett fullt handtagskit liksom. Ifall det är så att du köttar in i ett träd och går åt pipsvängen så är det bara, allt ligger här. Så allt finns i princip. Du kan sätta ihop en hoj nästan. Bara ramar och sånt som kanske är lite. Vi kan ju kika på den här långa hyllan. Alla Ålbåtsprodukter, om vi zoomar in, då kan vi se. Det är ju inte bara till Beta utan i stort sett till alla förekommande märken på marknaden. Det är lite lager, så att säga. Lite lager på lager här. Ja, exakt. Så, Rabaconda känner alla till. Om man vill, nu när man kör med korv, eller stort sett alla gör väl det, så är det rätt jobbigt att kränga däck. Rabaconda är överlägset det bästa systemet. Här har vi däckjärn, men sen, naturligtvis har vi maskinen också. Grym grej. Mm. Bra att flytta på också. Som ni ser, min däckmaskin är ju lite mer så här, stabil när det gäller att förflytta den, så att den tar ju allt mycket plats. Rabacondan är ju väldigt ihopvikbar och du får en väska med, va? Yes. Som är jättebra, så att det är en grym produkt. Kan vi nämna en nyhet faktiskt? En del gillar det här gamla typen av däcken som är den här formen, som är som en lite lättare att komma med. Men den finns också, tidigare hade de bara den vanliga. Jag föredrar den vanliga, jag vill ha den där. Det där gräver man med. Ja, vi har lite leksaker här, eller den här är nödvändig faktiskt. För att få in riktigt mycket grejer så har vi en lagermaskin här. Du bestämmer vilken hylla man vill ha, sen så kommer du åka med fyllan här. Så plockar man bara här liksom. Helst, man kan vänta tills den stannar i bäst, annars åker man med. Ja, exakt. Man kan lägga sig här, kunna gömma det. Ja, det är helt sjukt hur mycket det är. Alltså, ja. det är jättemycket produkter här. Ja. Och då får ni ju tänka också att den här tar ju mycket, liksom, många produkter, och ändå så finns det bara fulla hyllor. Så, ja. Mm. Där står det någon stackar och packar alltid, typ Henke. Och sen så äter han godis efter. Ja. Ja, kan, alla får ju en godis när man har annat. Ja, exakt. Mm. Inklusive jag. Kan bara ta det här. Ja, jag måste också. Det här är en olja som... Alltså, jag körde med den 2014, 2015. Och sen så gick jag ifrån det. Och direkt när jag började med ett samarbete igen då med GMS och Beta och allt det här, så var det faktiskt det här som det drar jädrigt mycket, för att Putoline har alla smörjprodukter, fetter, motoroljor, spray, ja men allt kan, som man kan tänka sig, som man behöver ha i bussen när man kör. Och de har ju allt på hylla, skickar ut bara, och jag tycker det är bästa produkterna, så att Putoline är ett som jag, det älskar som fasken alltså. Sen en liten detalj till på, kan vi nämna på. Det är om man är lite osäker på vilken olja man ska ha till just sin hoj. Gå in på hemsidan på Putoline och sen skriver ner vilken motorcykel du har. Det spelar ingen roll om det är gaff eller om det är motorolja. Var den är minsta, exakt vilka mängder man ska ha och vilken olja du ska välja. Så slipper man vara orolig för att man har valt fel. Mm. Ja, det är ju klockan. Så kommer vi då till lite roligare grejer här. Plastdelar. Det är också sånt som finns asmycket hemma. Ja, det är bara att spåla in här i framskärmen. Det behöver inte bli stående utan skärm i alla fall. Nej, du hade klippt något trä. Ja, det gjorde jag. Filter finns hemma. Ja. Allting finns. Allt finns. Ja, men det är väl typ... Det här är ju liksom det huvudlaget. Sen var det som du sa, inne där var väl lite annorlunda, va? Med lite moppar och grejer. Precis, lite moppedelar, lite rabakonde, ett tvättmedel som vi inte ska prata högt om tydligen. Nej, det kan vi hålla igång. Däck också. Ja, vi körde med Mitas, var det? Yes, vi har ett. Nej, alltså, vi kan väl säga så här att Mitas är ju också, de slåss ju om att vara ett av det bästa däcket som finns på marknaden då. De har ju allt ifrån extremenduro-däck till cross-däck. Ja, de har alla sorters däck egentligen. Och jag har faktiskt inte kört så mycket på det. Vi får se vad som händer framöver. Så ja, ifall det är någon som behöver däck så är det ju bara också
återförsäljare till Mitas så är det bara att säga till så finns det. Yes. En ny sak som är som de har börjat med här på GMS är ju då moppar. Som ni vet så har beta moppar själva, alltså crossmoppar. Men detta är skotrar. Och det är ju jättemånga 15-åringar som hellre kör moppe, eller vad säger jag, skoter än crossmoppe. Absolut, de behöver kanske någonting att åka till plugget på depåmoppe kanske. Ja. Så att allting behöver inte gå i skogen utan det där är... Sen ligger ju en lagom peng för sånt. För 20 000 får man ett jättebra pendlarfordon helt enkelt. Ja. Det är någonting nu som återförsäljarna har börjat få in. Så det är ju de som säljer beta har nästan... Ja, de flesta. De flesta än så länge har moppar hemma. Mm. Så ifall ni är sugen på moppe så är det bara att klippa till. Mm. Som ni så här nu så har ni ju fått en rundtur. Några av er kanske tänkt på att det fattas hojar, det finns inga motorcyklar här. Ja, vi saknar något här. Ja, så att Mats får förklara här vad deras motorcyklar är. Ja, men för det mesta så har vi ju i stort sett, de är så eftertraktade så de är ju oftast sålda redan. Ja, det är ju skämt åsido. Nästan sant. Och handlarna står och hojar och sen så har vi ett lager där vi hyr platser i Borås då, så att vi lagerför egna motorcyklar här. Men det vanligaste är som det är nu att det går ofta från fabrik direkt till butikerna. Ja. Och det är ju som ni vet så fick ju jag vänta ganska länge på att få en hoj. För det går åt alltså. Ja. Det är tacksamt. Det har varit lite corona men fabriken är faktiskt i stort sett i fatt nu. Så det kommer att finnas hojar till alla. Ja. Det lovar vi. Ja. Eller så får ni bara vara tillräckligt snabba och beställa. Ja, det så kan det också. Beställa sig så kan det vara. Ja, men det var väl allt kan man väl säga. Ja. Det var väl typ det vi har att gå igenom här. Ja. Ni har fått se en utav mina... En utav, det är min största samarbetspartner i mitt program då och också en sån sak som är väldigt med GMS och beta är ju att de ser lite annorlunda på saker och ting, det är inte samma inställning som många andra har utan de är öppna för nya saker och testar nya grejer att göra så det är jävligt kul. Bara som en sån här sak att vi fick gå igenom och kolla så att ni tittare får se hur det ser ut och hur grejer funkar och allt. Så hörni, ville tillägga en sak bara. Vi har ju ett samarbete med Leafbergs Motor och GMS Sports. Det är så att vi kommer ha en rabattkod. HG100. HG med stora bokstäver, sen 100. Som kommer ge 20% på oljor. Och nu är det inte så att man behöver köra beta eller någonting. Utan det gäller alla. Så bara på... självaste oljorna, motorolja, så är det 20% alltså och HG100. Den här koden kommer gälla hela augusti. Gå in på Leafbergs Motor och betadelar.se så kan ni beställa det här. Fin olja. Bästa som finns här. All olja. Så kötta på nu, hela augusti. HG100, 20% på olja. Dags att dra oss hemåt. Fått lite schyssta grejer från Pewterline. Lite sprayer och sånt. Helmet sanitizer. Det väl, luktar den också gott? Ja. Ja, det gjorde den. Luktar gott. Och lite andra goda grejer. Där har vi lite drev och sadelöverdraget som ska vara till när hojen är nykittad. Så det kommer bli gott. Så det får ni se någon annan gång. Så lite roliga grejer bara, pimpa hojen lite, tvättlock som jag tjatat om och ett drev och sen tältet ska jag låna. Happy little man.